Förseningar och långa bilköer kan snart vara ett minne blott. Åtminstone för de som reser kollektivt. Lösningen är en helt ny uppfinning från Kina, som nu har premiärvisats. Den här spårvagnen kör helt enkelt över vanliga fordon. Bussen kör på räls och är kraftigt förhöjd, vilket gör att den kan passera andra fordon på vägen som hamnar i en tunnel när den kör förbi. Den nya uppfinningen kallas Transit Elevated Bus, TBE förkortat. Och det första TBE-fordonet har nu testats på riktigt. En första provkörning genomfördes i den kinesiska staden Qinhuangdao och publiken fick ta del av hur bussen körde en sträcka på 300 meter. TBE-fordonet kan bära 1200 personer åt gången, vilket är ungefär så mycket folk som ryms i ett tunnelbanetåg. Bussen kan vara redo för trafik redan om ett år. Men det kvarstår fortfarande en del frågor om säkerheten. Bussen innebär nämligen svårigheter för större lastbilar och skåpbilar att passera.